1152 låt f av x är lika med 3x plus 2 är lika med g av x är lika med 5x. Förenkla. F av x multiplicerar med g av x. Okej. F av x är 3x. Därmed 2. Sätter vi en i parentes, därför är det två termer. Multiplicerar med g av x som är 5x. Och då kan vi multiplicera in. Så 5x multiplicerar med 3x är 15x upphöjt till 2. Sen har vi 5x också multiplicerar med 2. Har vi 10x. Den är klar. Tar vi en annan penna. Hoppas att den, ni ser också B. Ja, ni ser B. Grön menade jag. F av 2x plus 6. Det vill säga x är två termer. 2x plus 6. Så har vi 3 multiplicerar med 2x. Adder med 6. Och sen vi har adder med 2 där. Multiplicera in. Så har vi 6x. Och sen den andra till. Det blir 18. Så där har vi med 2. Då har vi 6x plus 20. Tar vi C och D. Tar vi en annan penna. Kanske vi kan ta C. F av g av x. F av g av x. Det vill säga, den här är hela min, den här är hela min x. Så att, var är min då? Ja, där är min x, är inte det. Där. Då har jag g av x. Nej, f av x först 3 multiplicerar med g av x. Så har vi 5x. Plus 2. Så har vi 3 multiplicerar med 5x är 15x. Plus 2. En till penna. D. Då har vi tvärtom den här gången. G. F av x. G av f av x är lika med. G av x är 5. Vår x är hela med. Hela f av x. Så vi har 3x. Är där med 2. I parentes. Multiplicerar vi in. Så har vi 15x. Multiplicerar vi in till 10. 15x plus 10. Det är nästan lika som den där andra. Det hade vi. Nej, det var 15x upphöjt till 2. Ah, 15x plus 10.